att den jag är... finns till. Åh, oh, det är som man gråter här. Ja, ja, ja. Kom här ska du se, Harriet. Männet. Ett gammalt vrak. Ja. Vilken dramatik, eller hur? Ja, verkligen. Faktiskt. Har du ristat in lite namn här också? Ja. Det kanske vi ska göra, Bengt. Har du en kniv med dig? Nej. Vad ska du skriva? Harriet plus Bengt lika med sant. Nej, Bengt plus Harriet lika med sant. Måste vara nu är du så där blygsam igen. Jag känner att jag kommer ju Harriet närmare och närmare. Det är som att det, den här distansen, den bara smälter bort. Ja, jag har ditt hjärta. Mm. Du, Harriet. Jag är kaffesugen. Äntligen. Ja, men går du och väntar utan att säga något? Ibland måste jag säga att livet på ett väldigt påtagligt sätt känns väldigt gott att leva. Ja, just nu. Är det något som oroar dig? Nej, jag funderar lite bara. Vet inte riktigt vad jag har dig. Ena stunden så känns det som att ja, här vill jag stanna, här vill jag vara. Nästa stund så känns det som att han är ju borta igen. För mig känns det som att det är jätteskönt att vara med dig. Och samtidigt vågar inte jag bara brassa på för fullt. Det har varit 4 stycken kvinnor här på gården. Och då är man, då måste man vara lite mer neutral emot var och en. Jag menar, man vill att alla ska känna sig välkomna, man vill att alla ska känna sig hemma. Och jag tror det är precis den grejen som Harriet uppfattar som svår att läsa. Det känns i alla fall som att, jag menar, det känns bra för dig att vara tillsammans här. Ja, det gör det. Vad är bäst med det hela då? Det är ju du. Ja, tack. Såklart. Hela dagen blev lite symbolisk här faktiskt. Jag menar, Harriet och jag på livets stig lite grann så där, va? Och vi kommer ut till farbara vatten och ja, då ser man att någon skuta har gått i kvav och då tänker man att det, när det stormar ska man ta sig i akt. Man måste vara försiktig, men samtidigt om man inte ger sig ut på det havet så kommer man kanske ingenstans heller. Egentligen funderade jag på om jag skulle kyssa dig på munnen. Gjorde du det? Ja. Vi måste ju börja i någon ände. Mm. Det måste vi. Mm. Vet du, Harriet, ibland får jag känslan av att du och jag har känt varann förut. Det kände jag också. Come sell your ships around me.